Är bilden lite sned där hemma hos er? Eller har ni svårt att få in er favoritkanal kanske? Ja, då ska ni kolla på Kompaniet idag när vi än en gång svarar på tittarfrågor. Och ja, jag tänkte att jag börjar lite grann och titta här på min högra sida. Ni ser ut att både synas och höra. Ska vi göra ett soundcheck? Hallå, hallå. Hej. Hej, jag tror jag är rak också nu. Martin, Gabriella och Ola, välkomna. Jag tänkte att vi utan omsvep drar igång med vår mailskörd så att säga. Och vi börjar faktiskt med lite beröm. Jag har fått en mail här som lyder så här. Hej på er, jag har fixat er telefonapp och vill bara säga att den är fett bra. Vad kul. Hur ofta är det vi börjar med en sån? Fantastiskt. Ja, det är den första gången tror jag vi börjar så. Berätta om den här telefonappen för de som inte vet. Ja, det är en app då som vi lanserade den 16 januari. Den gör att man via sin mobiltelefon kan ringa på sin hemtelefonitaxa, svara på sin hemtelefon i mobilen. Alltså på ett hemnummer? På sitt hemnummer, precis. Vi har ju faktiskt pratat om den här förut i Kompaniet. Jag tyckte det var lite förvirrande för jag fattade inte riktigt varför man ska ha en hemtelefon i mobilen. Men det här är väldigt populärt, har jag förstått det nog. Alltså, de mest positiva kommentarerna rör de som är i utlandet. Som ringer till sin svenska telefonitaxa. Fast de befinner sig i utlandet. För då är det som att man ringer på nätet ungefär som andra såna här ringtjänster. Mm. Men då bör man se till om man har wifi va? Någonstans. Wifi och våran app. För annars finns det risk för roamingavgifter eller någonting. Det gör det. Ja. Ja, kul. Jag ville bara att ni skulle få denna lilla glädjenyhet i alla fall. Fortsätt med det. Det är en bra fråga, tyckte jag. Jag fortsätter med ett annat mejl som är så här. När jag ska starta ett Play-program i min on-demand kan jag få meddelandet att det inte är tillgängligt just nu. Vad beror det på? Nu kan du förklara lite grann, för jag förstår inte riktigt frågan. Ja, det är som sagt väldigt brett. En bred fråga. On demand då kan man hyra film eller titta på ett playklipp eller någonting. Då går man in i någon meny och så väljer man att jag vill se det här programmet, den här tv-serien eller den här filmen. Och så klickar och där man, har man en on demand box för det. Ja, så, en on demand box, en liten låda du har under tvn som en vanlig digital box, men den har betydligt mer möjligheter än en vanlig box. Mm. Och då startar du den när du själv vill istället för att bara följa ett tidsschema. Och här har man uppenbarligen problem med att få den tjänsten att fungera. Att när man trycker på knappen för att få igång ett avsnitt så går det inte igång helt varför enkelt. Varför är det inte till? Har ni inte satt i kassetten? Nej, inne på det kan vara många små saker. Och i det här fallet, så jag brukar ändå rekommendera folk att testa, starta om, byta sladdar och sådana saker. Men i det här fallet skulle jag nu faktiskt vilja att de ringer in till oss ganska direkt så vi kan göra en felsänkning och se vad det är. För det kan vara någonting som felar i våra system i bakgrunden. Det kan vara någonting i sladdarna eller boxen, men jag tror att en ordentlig guidning här hade varit bra. Är det något återkommande som ja, du kanske låter om här så det låter som är bättre att höra av sig. Dessutom är det ett sånt här kommer och gå fel som finns ibland och ibland inte. Det är nästan det mest irriterande när det är så här, och så när man ringer så funkar det helt plötsligt. Ja, men då måste man nog höra av sig till oss. Sitt inte där och ha det problemet, då kommer du bara störa dig i längden. Men du som jobbar mycket med kundservice, hur ofta är det att det dyker upp där att man inte kommer åt innehåll? Och så är det vanligt, eller? Nej, det skulle jag inte säga att det är. Det är väl klart att man kan uppleva det som när man sitter och jobbar med en kundservice att då ringer ju folk in när de har problem. Men just den här typen av problem att om de inte går igång så det är nog inte så här jättevanligt, skulle jag inte säga. Men ofta är ju att sladden inte sitter i alls eller sådana saker. Ja, då kommer man definitivt inte åt någonting. Nej, men man ringer ju ofta då. Men en annan fråga som vi faktiskt har pratat om tidigare men som jag har fått in igen är ibland får jag bildstörningar i alla mina HD-kanaler så illa att det inte går att titta på, skriver den här tittaren. Vad ska jag göra? Nu fortsätter jag prata här. Det gör du rätt i. Men HD-kanaler, man kan säga så att den digitala tv-tekniken är väldigt smart. Därför den utnyttjar utrymmet som den sänder bra. Ja. Den paketerar ihop informationen på ett effektivt sätt. Det gör att när bilden uppdaterar sig så uppdaterar den sig inte allt. Den uppdaterar bara de sakerna som behöver ändras. Mm. Och i en HD-bild så finns det mer information. Det är mer detaljrikt, det är mer högre upplösning på bilden och en snyggare bild. Och då kräver det också lite mer av kablarna och av utrustningen att göra det. Vilket gör att om det hackar så bör det oftast hacka på de högkvalitativa kanalerna först. Det här är en indikation på att någon form av signalfel finns det. Det kan sitta i antennsladden, kan sitta i uttagen, kan sitta i boxen. Skulle kunna sitta i vår utrustning också, längre bort. Okay. Mindre troligt, men det kan vara det också. Så om det här är återkommande, det kan man om det är återkommande så är det här är faktiskt en väldigt klassisk grej. Där gäller det att kolla att antennsladden är hel,
att den inte har hänt någonting med den. Eller att den men hur vanligt är det att det är fel på till exempel boxen eller tv-apparaten i sådana här fall då? TV-apparaten skulle jag säga i princip aldrig. Om inte det är så att man har en tv med en inbyggd digital box, då skulle det kunna vara det. Men även boxen, det är väldigt sällan det är det. Det kan vara så att den har hakat upp sig och låst sig sådana saker att man startar om den. Men då gäller det att vara observant på att inte, efter man startar om den, om det fortsätter vara problem därefter, då är det ju inte boxen med största sannolikhet. Men Martin, om jag får ställa en fråga till dig idag. Skulle du säga att en HD-kanal är mer känslig än en vanlig kanal för störningar? Jag förstår vad du menar och svaret är väl ja, men jag tycker det är lite fel. Jag är ju så här teknisk så jag måste säga det från rätt håll. Den är inte mer känslig egentligen, men man upptäcker det ju först på den kanalen. Störningarna syns kanske tydligare. Faktum är att om man tänker på det någon gång, om det är sport eller action, så är det oftast då man upptäcker det. För det är då det händer mest på bilden det samtidigt. Rör sig mycket bilden. Det är väldigt mycket saker som rör sig och då hoppar den till. Nej, men för HD-tvn har just blivit en av favoritprylarna nästan i svenska hem just nu. Vi gick ut på stan lite grann för att kolla på vad folk har för favoritprylar egentligen. TVn och boxen, så jag kan se alla sportmatcher. Ja, och sen telefonen, absolut. Det var ett underverk att den kom. Alltså. Jag är inte så framåt när det gäller teknik och så. Men jag skaffade en iPhone för typ ett halvår sedan. Så det är min viktigaste tekniska pryl just nu i alla fall. Ja, det är en raktrimmer. Den är jag nytta av. Ja, absolut. Ja, tvn kommer ju tvåa då. Det måste nog vara laptopen. Mitt nya nätverk hemma. Trådlöst och bredband, fiberoptik. Det är min nya leksak hemma. Smartphonen. Easy. Alltså, utan den så funkar nog inte min vardag så bra. Jag förlitar mig lite väl mycket på den. Men det är den. Ja, raktrimmen alltså. Jag vet, min svärmor har köpt en glassmaskin som jag har gått och tittat på och tänker skaffa själv. Vad går hetast i prylväg hemma hos dig? Jag skulle säga min espressomaskin. Det är så. Hur många gånger om dagen åker den på? Inte många gånger, men det är den som startar morgonen. Ja, sätter för hela familjen. Ja, men faktiskt. För hela familjen? Hela familjen. Ja, okay. Funkar inte den, då kommer vi inte igång. Då funkar inte familjen. Då funkar den här. Nej. Då kan vi lika gärna gå och lägga oss. Alltså det är ju väldigt enkelt att säga att mobiltelefon och något liknande, men det är också lite tråkigt. Jag är ju lite DJ-nörd och musiknörd så där, och har precis köpt lite nya prylar hemma som I see where this is going. Används väldigt mycket just nu. Är det turntable så hela... Nej, jag har ju övergett vinylen för några år sedan och kör helt digitalt. Va? Nu. Det är uselt men sant. Martin? Ja, jag skulle nog säga att det är gamingprylarna som tar min... Spelboxarna? Ja, spelboxarna och datorn och så, som är de som är, används mest hemma. Och kylskåpet som man kan ha joltkola ner? Eller? Nej. Hörrni, lite fördomsfull nästan. Ja, sån är jag. Hörrni, när vi ska gå vidare i mejlskörden här. Jag har precis skaffat mobilt bredband, skriver en av era tittare. Vilka begränsningar finns det och hur snabbt går det? Mm. Vi har faktiskt två mobila bredband som vi erbjuder kunderna som komplement till det fasta bredbandet. Och det ena har en begränsning på 1 gigabyte och det andra på 10 gigabyte. Så det beror på lite vilken kunden har valt. Okej, men de möter de upp hastigheten och så där? För kan man mäta det så, eller? De går upp till 6 megabit per sekund, båda de som vi erbjuder. En annan fråga som hör ihop med det här som vi får in ofta är hur ska jag ansluta trådlöst till modemet? Är det många som använder typ telefonen fast som tror att wifi-surfar är? Ja, det är det nu. Ja, nej, alltså jag tror lite som Martin att det där är nog en liten annan frågeställning. För trådlöst modemet är nog på det första bredbandet som vi pratar om. Och då finns det ju... Alltså det finns ju en liten knapp på modemet som du kan använda för att ansluta med din dator. Det är nästan det enklaste. Det viktiga är att se till att trådlösa funktioner är igång på datorn. Annars så kommer du aldrig hitta det trådlösa nätverket. Det finns en lapp under modemet där det står vilka anslutningsuppgifter man ska ha. Men hur vanligt är det att folk, alltså så att säga, när man är hemma, när man har mobilen så har man ett mobilt, så det blir ändå lite begränsat, slår över till och kopplar upp sig på något wifi hemma? Jag skulle säga att det är ganska vanligt. Det gör nog nästan alla, ja, tror jag. Ja. Då har man väl en trådlös hemma. Och det är ju så man ska göra effektivt nu också. Det är onödigt att
belastar 3G-nätet. Ja, och du har ju nästan alltid högre hastigheter. Alltså där, alltså om du kopplar upp din mobiltelefon och liknande mot våra trådlösa modem så har du mycket högre hastigheter än vad du har på ett mobilt bredband över 3G-nätet. Är det något man kan tänka på när man väljer hastighet på mobila bredband? Då? Att man, så här, man kan välja lägre för att man ofta använder hemma? Eller ska man, hur tycker du man ska göra? Ja, det beror ju lite på hur man använder det, men det är väl inte sunt att tänka så att på det mobila bredbandet kanske man inte behöver de här jättehastigheterna, för där är det kanske så att man vill kunna komma åt sin mail och liknande, och är man hemma så har man som sagt oftast tillgång till ett fast bredband som då är oftast bättre eller snabbare. Jag tänkte att vi håller kvar oss lite grann vid det här fortfarande. Det är en som skriver att jag tror inte att jag får den hastighet jag egentligen betalar för. Kan ni kolla det? Det beror lite på faktiskt, ska jag säga. Det absolut enklaste är att kolla det själv hemma. Och det finns ett par olika sätt. Till exempel gå in på bredbandskollan.se är väl det absolut vanligaste. Det är en oberoende tjänst som, där man kan mäta sin egen hastighet. Och gärna gör det vid flera olika tillfällen också. Men annars är det så här, att mäta hastigheten, att jag tror att jag inte får den. Det är ju lätt och svårt att bedöma på samma gång. Hur upplever du hastigheten? Internet är ju inte en länk mellan en kund och oss. Utan internet är en länk mellan en kund och någon annan. Och vi är ju en liten bit av den sträckan bara. Men väldigt många gånger så kan ju hastighetsproblemet typ stå någon helt annanstans. Men har du dålig hastighet på allting och du upplever det oavsett vad du gör för någonting. Men det går att kolla. Det kan man göra själv också, eller? Vad sa du? Det går att kolla också, så att säga. Ja, enkelt. Det är bara att gå in och... Nej, men de här sajterna, det finns ju bredbandskollen, kanske är den stora, det finns några olika. Men som Martin säger, testa vid flera olika tillfällen, för det kan vara något specifikt just då. Prova gärna med några olika tjänster och kanske testa och ladda hem någon stor fil eller någonting liknande. Se liksom, funkar det här bra? Och även kolla olika delar av dygnet, precis, om det skiljer sig. Men sen absolut, så har du upplever du ett problem och att det återkommer, följ upp det för tusan och sitta inte och ha en tjänst där du känner att det här funkar inte. Här får jag inte ut vad jag borde ha. Ja, hur stor skillnad är det på dygnet då, så att säga? Vilka tider är det mest trafik? När folk kommer hem på morgonen, tror jag. Ja. Det brukar vara mest trafik. På morgonen och när folk kommer hem. Ja. Exakt. Så vidare om de har varit ute och festat. Det är precis som när man tror det är eftermiddagar och kvällar. Och så även vissa bitar av helgerna. Men det faktum att det påverkar kunden ganska lite. Ja. Det ska inte påverka hastigheten något mycket alls egentligen. Hörrni, tack för att ni än en gång kom hit och hjälpt oss att rätta ut några frågetecken i alla fall. Man kan ju mejla in till oss på kompaniet@comhem.com. Och det tycker jag ni ska göra om ni undrar hur ni kan få bättre bild. Nu är den i alla fall rak när vi slutar programmet. Vi ses snart igen både i färg och med ljud. Och jag tackar för att ni kom och jag tackar för att ni tittade. Och så ser jag på återseende. Jag har väntat länge med att skaffa vad heter det. Every day, millions of people travel and 70,000 bags are lost in airports around the world. When this property goes on claim, it's put up for public auction and sold to the highest bidder. Sold, sold, sold. Outrageous fortune is just a suitcase away. But if you want to strike it rich, you have to take huge risks. Billy Leroy, former ad exec, flipped his first painting for 18 grand, owns an antique and prop shop in New York City. It's all about the art of the deal. Mark Meyer, thrift shop owner from Long Island, at age 16 sold a vintage watch for 10 times what he paid. I'm a hustler, I can buy and sell anything. Lawrence and Sally Martin. He's a former aerospace engineer. She's the MBA who controls the money and her husband. They've owned an antique store in LA for 20 years. You have the big ideas and you need me to help execute the big ideas. This is Baggage Battles. Sold!